Khalifa entry, 140th floor. Det är helt sjukt. Det är helt bisarrt. Det där är helt jävla bisarrt. Det är konstigt att det... Att det ens var... Kanske inte mer så. Khalifa. Little ones are there.
148 etastados. 148. Cuidado, por dejo. This is 148th floor, Burj Khalifa. Private VIP area. Thank you.